Se på dig, så ser jag nu. Jag svär här med på min mammas grav. Jag svär här med på min mammas grav. Ifall jag skulle göra att vi antomänkare inte får. Att göra att vi antomänkare inte får. Dra i skinflöjten. Tänker jag klargöra tävlingen så att jag åker ut. Tänker jag klargöra. Vi är färdiga. Kan du lägga ut det på YouTube?